Är du Isak? Ta med sig Ja, Isak. Bra kör. Bra skott. Bra. Då får ni... Jag tänkte jag sticker iväg nu, men då ska vi träffa på morgon på Gullmarsklinik. Jag måste ju ändå hem och hälsa dem. Jag minns Rebecka Johansson. Tvåtränningsarm. Där ja, tvåtränningsarm. Djupare träning. Bra Isak, upp med höften bara Isak, upp med höften. Dra armen, dra armen, dra armen. Dra hennes arm. Dra hennes arm, upp med höften och dra i armen. Upp med höften. Dra i armen, dra i armen. Dra armen mot dig. Försök få... Sätt den djupare Isak, triangeln. Där ja, knävicket ska foten vara. Där ja, nu, upp med höften. Det är bara att fortsätta Isak. Fortsätt så Isak, fortsätt. Tajta ihop triangeln. Så ja. Ännu mer, ännu mer. Gå mot ett vänstra knä. Där. Jobba på armen, jobba på armen. ...40 sekunder kvar Isak, fortsätt. Dra armen, kom igen. Dra armen Isak upp med öppnen, kom igen. Kör, sträck den. Dra nu, dra nu. Kör, kom igen Isak. Dra nu Isak. Släpp inte Isak. Rulla in. Fortsätt, Fortsätt. fortsätt. Dra. Tajta upp den. Tajta upp. Så ja, ännu mer. Tajta upp. Kom igen. Dra lite till. Dra lite till. Bra Isak!